Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, 30.se, vitvaror på nätet, och cdon.com, ett varuhus på nätet. Välkomna till Bingolotto och månadsfinal. I kväll öppnar vi porten till nya superbankvalvet. Här inne finns 62 bankfack laddade med höga vinster såsom bilar och stora kontantbelopp. Högsta vinsten är hela 1,5 miljoner kronor. Ladda till tänderna. Här kommer kvällens programledare, Ingvar Oldsberg. God afton. Mycket, mycket välkomna ska ni vara till ännu en direktsändning Bingolotto från studion i Göteborg. Som ni såg här i inledningen så är det alltså galler som gäller. Och våren är ju på gång. Man märker det klart och tydligt när allsvenskan i fotboll har börjat, och det har den gjort, och två stycken matcher pågår just i detta nu. Så var förberedda. En del som förbereder sig håller nu på och förbereder sig här bakom. Och det är huvudgästerna, nämligen Monica Forsberg och Hasse Kvinnaböske Andersson. Ni ska förbereda er på att där inne i superbankvalvet ligger 6,4 miljoner gömda. De som inte är gömda är definitivt det husband vi har, och det är Kvinnaböske band. Tack så hjärtligt. Tack så ni har. Och det här med lotter, för det måste man ju ha när man spelar. Om ni inte har det så kan ni göra det genom att skicka info till 72030 eller gå in på bingolotto.se. Det är ju så här också att vi har ju finalspelet av tradition i det här programmet. Självklart också denna söndag. Och här är nu finalspelaren Linda Wetterling från Vallentuna, mycket välkommen, med sin äkta man, nämligen Roger. 2 miljoner kronor kan det alltså handla om. Men det handlar ju också om jackpothjulet. För det är nu nere på 250 000 kronor. För vet ni vad som hände förra veckan? Jo, då vann ju Birgitta Östman från Malmö drygt 3 miljoner kronor. Titta på det här och kom ihåg. Så 3 miljoner kronor beroende på att hon hade ju en dubbellott. Mycket grattis till henne. Och som sagt, nu har vi laddat om 250 000 kronor, en kvarts miljon i de tre guldfälten och sen 50 000 kronor i de övriga fälten. Det är inte dåligt det. Telefonnumret som ni ska ringa om ni vill vinna är 099 315 80. Och alla med lott gäller det här. De är institutioner i svensk nöjesliv. Vi har alla ett förhållande till dem, och de har ett förhållande med varandra. Här är Monica Forsberg och Hasse Kvinnaböske. Varsågod och sitt ner. Ja, men vad underbart att ha er här. Så mycket glädje som ni utstrålar. Ja, det är fantastiskt. Tack. Kul att vara här. Tack, det var länge sedan vi sågs förresten. Va? Ja, när var det då? Jag vet, jag undrar om det var i Landskrona eller sånt. Vi gjorde någon grej med skolbarn eller sånt. Ja, men vad härligt. Ja, det gjorde vi. Du, det är ju så här. Det har kommit till min kännedom att ni tycker väldigt mycket om att fika.
Fika, hur kan du tro det? Ja. Nej, men ni har en central roll i era liv. Detta med kaffe och fika och fika och så vidare. Ja, ja, ja. Och då är det ju så att vi har redan förberett, för vi vet vilka era specialiteter är. Så här kommer Christian in med svartsvalltårta till Hasse. Och, och sen knäckebröd med ost till Monica. Ja, och kaffe också. Ska vi ta och ställa och över det här? Och tusen tack. Jag börjar med tårtan, absolut. Oj. Kör du igång med... Kolla, höj och gör. Tack. Ni ser väl bra. Har inte du sagt det, alltså, att världen hade blivit mycket, mycket bättre om Putin också hade fikat? Jo, det hade det blivit. Ja. Speciellt om man hade tagit sig svartsvalltårta och en färslagsbulle. Det är jättefint. Eller hela, hela den tårtan. Ja. Den är fin. Ja, den är fin. Jag passar den. Jag vaktar den. Ja. Du, allsvenskan i fotboll har alltså börjat idag. Mm. Och jag vet ju att du har spelat fotboll i Östra Ljungby. Det vet du. Ja. Östra Ljungby är andra pojklag. Ja. Jag är faktiskt hedersmedlem i Östra Ljungby idrottsförening. Jag spelade högerback i Östra Ljungby andra pojklag. Och tränaren sa till mig, det är ju väldigt bra Hans Hulle, för jag heter Hans Hulle på den tiden. Det är bara synd att du behöver två tunnland för att vända. Jag var inte så snabb. Nej. Jag får be Mats om en bild. Alltså, du sitter så sött med tårtan. Jag håller fast dig. Jag märker det. Jag är så rädd att... Har ni då några möjligheter, trots detta intrång, att vara med och spela? För nu inleder vi ettans bingo. Det är klart att vi ska vara. Det här är några av högvinsterna i ettans bingo. Mat för 2000 kronor kompletteras med fördel med sport- och fritidsartiklar för 1000 kronor. Dessutom hittar vi inredning för 10 000 kronor. Också resor finns. Dels en gourmetkryssning för 8 000 eller så seglar ut på en medelhavskryssning värd 35 000 kronor. Har du inte med glasögonen? Nej. Det spelar ingen roll. Det gäller bara att lyssna och dutta på allt man ser. Här inleder vi med Bertil 11, 1, 1. Och fortsätter med Ingvar 16, 1, 6. Kvinnaböskeband, musikalisk beledsagar oss. Olof 68, 6, 8. Olof 64, 6, 4. Ingvar 21, 2, 1. Och jag 3 på rad. Gustav 59, 5, 9. Niklas 32. Bingobäran står det på kinden där. Så Niklas 52. Gustav 48 48. I bingo ska ni ringa 099 432 32. Bertil 9, enkel 9. Alingsås hockeyklubb, grabbarna födda 0506, mycket välkomna. Niklas 41 41. Ingvar 19, 1, 9. Niklas 32, 38. Nej. 3, 8. Niklas 38. Olof 67, 6, 7. Gustav 51, 5, 1. Olof 62, 6, 2. 099 432 32 är alltså telefonnumret.
Idag är det superbankvalvet som gäller. Gustav, 56. Femma, sexa. Niklas, 35. Trea, femma. Ingvar, 22. Tvåa, tvåa. Gustav, 47. Fyra, sjua. Bertil, 3. En enkel trea. 13. Gustav, 54. Femma, fyra. Där ser ni superbankvalvet som gäller denna afton. 099 432 32. Niklas, 43. 4, 3. Niklas, 33. 3, 3. Ingvar, 17. 1, 7. Ingvar, 28, 28. 099 432 32. I numret det handlar om ni har bingo. Bertil, 1. Enkel, 1. Och där var det bingo. Jo, och Hasse hade redan 3 på raden efter... bara några sekunder. Jag hade jättesnabbt, hade jag 3, men sen jag fick jag med 4, men 13 kom aldrig. Du, husbandet, en applåd, strålande. Jättefint. Du, den här svartsvallen får du nog snart ta över själv. Du satt jag så klämde med fram den. Jag såg du kasta längtansfulla blickar på den. Ja, ser det. Jackpotten som ni ser, och då handlar det om 253 000 nu. Ring 099 315 80 är telefonnumret, och alla med lott får alltså ringa. Guld och gröna skogar blev ju en jättesuccé. Och kanske allra mest, och väldigt många i alla fall hos den yngre publiken. Fantastiskt. Ja, det är jätteroligt. Jag kunde ju inte tro det, va. Jag tänkte det, ja, det är ju en glad sådär upptempolåt som går hem liksom hos den dansanta publiken och sånt, va. Men det blev ju en mega hit hos alla barnen, va. Och jag trodde liksom att det skulle gå över nu efter det första året, när nu kom det nya Mellon och sånt. Men jag får massor med brev varenda dag, va. Och ungar som skriver till mig att det är den bästa låten de vet och sådär. Det var inga den nya Mellon som var alls lika bra, skriver de. Och det är jättekul. Och så har du fått en tand också. Ja, på C. Jag får ju massor med brev och procent, tänder. Och mjölktänder, nappar får jag. Ja. Och blommor och stenar och snäckor och men jag som skulle vara lite expert där på Melodifestivalen, så när jag hörde den där låten första gången så tänkte jag att nej, men det där kan ju inte ha i Melodifestivalen att göra, så jag sa till Hasse att det där är bara ett skämt, den där skulle du väl inte spela in. Och så fel jag hade. Ja, precis. Och du med din erfarenhet och bakgrund där i det sammanhanget. Men nu, jag kan säga att jag hade fler kollegor som inte trodde på dig, alltså. Men de fick bita det sura äpplet. Du, Victoria åkte ut till några barn här i Göteborg, Vitsippan på Änggården, och frågade dem om vilket förhållande de har till Hasse. Kan ni beskriva för mig hur Hasse ser ut? Han har en gitarr och han har skägg. Han har vita kläder. Det var sommarliga guld och gröna skogar. Har ni hört någon annan låt av Hasse? Kan man få ta med sig hundar upp i himlen av den vartelikti vän. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Vad handlar låten om då?
Jag har aldrig hört honom säga vad låten handlar om, så jag vet inte. Jag var blir varm i hjärtat. Ja. De är så goa. Det är så mycket kärlek och det är så mycket hjärta med det här, för det är helt fantastiskt. Alltså. Du, och sen är det ju så här också att Monica, han har ju gått in på ditt område och ditt revir egentligen. För du har haft oerhörda framgångar med Melodifestivalen och skrivit Främling bland annat. Så att, hur reagerar du när... Jo, jag trodde jag skulle få ha det för mig själv. Ja. Men det blev inte så. Han kom in där. Ja. Men nu är det så att scenen väntar på dig, Hasse. Då rör jag mig tillbaka. Ja, och svartfallen får stå kvar. Vem är det som ringer nu då? Hallå där! Hej! Hej! Vem är det? Emma heter jag. Ja, var är du ifrån? Nora. Från Nora, från härliga Nora. Du, jag går in i superbankvalvet, för det är ju det handlar om denna afton. Och där är det numrerat från 1 till 62. Och du ska välja två av dessa luckor. Så kan det här, som mest kan det ge 1,5 miljon. Men då får man ha en vansinnig tur alltså. Vad säger du nu, vilka... valv eller luckor du ska öppna? 28. Nummer 28 som är här borta på flanken. Då tar jag det. Och så tar jag ut den där. Och vad säger du mera? Ta nummer 5 också. Nummer 5 också. I den övre raden här uppe. Jag är lite lurig att öppna de här, men jag klarar det. Så ska vi ta fram det här. För att nu ska vi se vilken utdelning det här har blivit. Och vid det här bordet ska jag tala om för dig, är det alltså inte helt enkelt. Jag ska ta fram nummer 28 till att börja med. Så ska vi vända den så här, och så finns det en skåra i bordet som jag hittade av en tillfällighet. Och så har vi då nummer 5 i det här läget, som jag tar in där och där och där. Ja, där satt vi. Du, vi öppnar den första då för att se vad det är där. I nummer 28 så har vi en Volkswagen Polo. Ett vinstvärde på 176 000 kronor. Men du ser också att det är en symbol. Det är en nyckel. Blir det nu ett hänglås här så vinner du båda grejerna. Blir det en nyckel så får du själv välja. Är du med mig? Ja, jag är med. Vad gör du till vardags? Jobbar. Det var en fantastisk sysselsättning. Ja. Vi tar och ser om det blir nyckel eller hänglås här. Och då är det ett hänglås. Mat för 15 000 och ett Volkswagen till Nora. Oh, yes. Det var väl bra? Oh, shit. Ja, det var det verkligen. Härligt. Ha det bra nu och lycka till med... jobbet. Tack ska du ha. Tack. Ja, jag gör rent här. För här kommer nytt guld. Vem är det nu som har av sig? Hallå ja. Hejsan. Hej, vem är detta? Detta är Annika Allansson Hellström från Ulricehamn. Från Ulricehamn? Ja. Som tidigare hette Bogesund. Det var länge sedan, ja. Ja, det var länge sedan. Ja. Och där var ju Sten Sture på isen på Åsunden 1520 eller någonting. Det var tidigare. Det var tidigare. Ja. Du, jag går in i valvet. Är du med mig här nu? Ja, jag är med. Ja. Och jag hör att du är lite upphetsad. Lite grann. Ja, nej, och jag lägger märke till det. Du, vad vill du ha för nummer? Oj, nu ska vi se, vad tar vi för nummer? Ja. Har vi 17? Nummer 17. Ja. Det har vi här, ser du. Vad bra, då tar vi den. Där. Då tar vi den direkt. Tar jag fram den. Så där, men du får ju välja ett till. Och jag hoppas att det blir nyckel och hänglås, för då fungerar det bra. Det tycker jag med. Då tar vi nummer 44. Nummer 44. Det går ju hela vägen ner till 62 det här. Det gör det. Men nummer 44.
Så tar jag den där, stänger luckan här, går upp till den komplicerade skåran på nytt. Och så tar jag fram till att börja med nummer 17, så ska jag inte visa vad det var för tecken på den. Och så tar vi nästa som är nummer 44. Nej, nu tror jag det här blir ju alldeles fel. Och den är, de är så tunga de här grejerna. Du, vad sysslar du med då? Jag jobbar som charkbiträde i en ICA-butik. Oj. Det var bra. Vet du vad jag älskar? Isterband. Ja, det är fint. Det är godis. Det är grejer det. Du, nu hör jag att du blivit lugnare. Ja, lite grann. Nu öppnar jag 15 000 kronor. Och det är ju en nyckel som symbol. Blir det nu ett hänglås, vilket jag hoppas, så vinner du båda. Okej. Jajamensan. Weekendresa till London. Det ja. Det var inga dumma grejer. Nej, det var inte fel. Nej. Faktiskt alls. Du, jag kommer upp och käkar isterband någon gång i Ulricehamn. Det tycker jag du är välkommen. Sköt om det nu. Detsamma. Tack. Jo men, superbankvalvet där vi ska hålla till hela den här aftonen. Men nu ska vi få uppleva ytterligare en utlåtning. Nu ska vi låta ut upplevelsevinster värda 3000 kronor och utbudet av upplevelser är stort. Vi drar inte mindre än 45 vinnare och det är ni med följande fyra sista siffror i ert lottnummer oavsett serie. 6149. Glöm nu inte heller jackpotten. Numret är 099-315-80 och alla med lott får ringa. Och den ligger ju nu uppe på 258 000 kronor. Musik, Monica, och nu får du nästan påannonsera det här. Ja, det ska jag gärna göra. Nu är det dags att träffa Peter, Niklas, Johan och Kalle. Och Jannike Stenlund i Kvinna Böskeband och Hasse Andersson. Smeinspar tar fram sitt dragspel och Jannike stämmer sin fiol. Karls Hulda har sitt pyttelilla munspel och sin nya röda kjol. Ja, kom igen! Ja, det är dans på Vejbyängar och alla tusorna i det och med pågarna i vilda sängar över till Jonadeberg. Om musiken blandas med skratten och försvinner ut över byn. Det ger varmt fast det är om natten och tusorna blir rimsiga i höjn. Smejspärra spelar dragspel och Ola gnider sin fiol. Karls Hulda har sitt lite lilla munspel och sin nya röda kjol. Skomagare Anton står lutad mot sin käpp och han blickar mot dansbanan ner. Bland björklöv och människor i trängseln där en ljusor i tusan ser. Han tittar lite extra ner och svänger runt i dansen med sin kavaljär. Hans hjärta bankar och hans kind är röd när han möter hennes blick och hon ler. Jag skomagare Anton frågar dig, Elin, vill du bli min fru? Du behöver ju bara svara ja eller nej, men du måste svara nu. Och jag har köpt en biljett till Amerika och båten går om 8 dagar. Och Elin, jag vill ta dig med, det finns säkert biljetter kvar. För honom var frågan så viktig att han förtjänade ett ärligt svar. Men vem kan svara riktigt på om hundar som dör på jorden stannar kvar? Kan ni det få göra? Nej, du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar. Och det är dags att lämna denna jord. Får man ta hunden med sig in i himlen? Han är snäll och han har varit en riktig vän.
ska du ha. Ja, det är verkligen berättigade applåder. Näst in till ovationer. Kom och sätt dig igen, tårtan är kvar. Nu har det blivit dags att spela bingo igen. Och ta med dig glasögonen nu, alltså, så plocka upp lotterna och duttpennan så kör vi igång tvåans bingo. I tvåans bingo finns alla möjliga spännande vinster. Som kontantvinster på 5 eller 15 000. Ny heminredning kan det bli, liksom 15 000 kronor hemelektronik eller allt du behöver till köket för lika mycket. En valfri semesterresa värd 20 000 finns också. Och toppvinsten är en ny bil. En Volkswagen Polo värd 176 650 kronor. Nu har vi tvåans bingo och då börjar vi med Niklas 45, 4, 5. Bertil 6, enkel 6a. Olof 70. Bertil 4, enkel 4. Niklas 43, 4, 3. Ingvar 16, 1, 6. Linda, finalspelaren, och hennes man Roger i bild. Gustav 46, 4, 6. Gustav 50, 5, 0. Olof 75, 7, 5. 099 432 32. Reumatikerföreningen i Köping i bild. Niklas 37, 3, 7. Niklas 41, 4, 1. Bertil 13, 1, 3. Gustav 48, 48, 099 432 32. Det är alltså numret som kan ge utdelning. Bertil 1, enkel 1. Gustav 60, 6, 0. Ingvar 19, 1, 9. Olof 61, 6, 1. 099 432 32. Olof 64, 6, 4. Bertil 3, enkel 3. Bertil 15, 1, 5. Niklas 39, 3, 9. Nio 432 32. Gustav 51, 5, 1. Olof 65, 6, 5.
Ingvar 17, 1, 7, 099, 432, 32. Och där är det bingo. Oj, oj, oj. Tack så mycket igen i husbandet. Strålande. Fyra där. Hej. Tack så mycket. Ja, och det blev inget ännu. Men det var succé på scenen. Va? Ja. Vi tar påminnelse på jackpot-hjulet. Det är som snurrar här bakom mig. Telefonnumret 099 315 80. Alla med lott 262 000 kronor det handlar det om. Du, ni har ju också sysslat med mycket naturligtvis. Teater och artisteri i alla dess former. Och också dubbat Disney-filmer. Ja, jag hade turen att få jobba med Disney och även Jim Henson i 25 år höll jag på. Oj, oj, faktiskt. Oj. Så det var hemskt roligt. Ett roligt du, jobb. Hur kommer det sig att du kom in på det då? Ja, jag vet inte riktigt. Jag blev uppringd faktiskt från Jim Hensons kontor i London. Så jag jobbar med en tv-serie som heter Fragglarna. Och den dubbar vi här i Göteborg i flera år faktiskt. Okej. Okay. Och sen så hörde de av sig från Disney och sen blev jag kvar där i många, många år. Och Fnatte och Chatte och de här, det är ju inte helt enkelt. Men det är klart, du kan få skapat rösterna från början. Ja, men du fattar väl, Ingvar, att det kan väl vem som helst, vår boy! Är det någon skillnad på dem? Ja, alltså lite sådär, för jag gjorde ju alla tre under många år. Och då fick man spela in dem en och en, så vi fick lite röstskillnad, men inte väldigt mycket. Nej, det är marginellt det där naturligtvis. Det är så hon väcker mig varje morgon. Oh boy! Och då studsar du upp. Ja. Oj, ja. Äntligen, sa jag. Ja. Du, det var härligt. Vad är det för bästa egenskap Hasse har? Att han har ett stort hjärta. Mm. Ja, ett stort och varmt hjärta. Det märker vi alla. Det får jag säga. Och det gäller väl självklart också Monica. Och jag vet, ni har ju hjärtan och arbetar med barn. Och du har varit speciallärare till och med för handikappade. I många år. Jag har ju fortfarande kontakt med en hel del av mina gamla elever. Och de är ju små gubbar och gummor nu för tiden har gått. Men det är väldigt roligt. Alltså. Du, jag förstår det. Och det är ju någonting som ligger oss väldigt varmt om hjärtat. Det här med innehåll och värdegrund. Och vi ska komma till det nu. Vi ska besöka Fagersta Södra IK. Och det är en förening där man samarbetar över generationsgränserna. Och engagerar sig i en mängd olika verksamheter. Något som är helt unikt är att föreningen har skött pappersinsamlingen i Fagersta i hela 43 år. Kolla här. Den verksamhet vi har idag, det är ju det är fotboll, det är skidor. Inom skidorna finns det triathlon, löpning, schack. Funktionshindrade är också fotboll. Så det är många olika aktiviteter vi har i föreningen. Vi har två stora anläggningar som kostar mycket pengar. Vi har hjälp av kommunen och sen har vi ju bingolotto som vi säljer. Och sen är vi lite unika. Vi har ju den här pappersinsamlingen som ger oss ett gott tillskott. Nu kör vi! Ja, det var en som var hemma hos mig och skulle sälja en fotbollsbok. Och vi satt och pratade lite om hur det var att få in pengar till föreningar och så vidare. Och då frågade han varför vi inte hade börjat med pappersinsamling. Vi samlar in det med ideella krafter och så får vi företag som ställer upp med bilar då. Gratis till föreningen. Det är fantastiskt hur de har gjort det. Det är snart 43 år. Och sen alla ideella då som ställer upp med privatbilar och kör. Och alla ungdomar som är med och samlar ihop pappret. Hej, har du några papper? Jajamän!
Har du någon bingolott? Ja. Kanon, tack. Det är svintungt, men det är kul och det är bra för miljön. Man blir varm, ja, det blir med det engagemanget och den inlevelsen och den nyttan de gör. Det är strålande. Och det är så roligt att barnen får lära sig det från de är små. Alltså, ja. Att vi ska ta vara på det vi har omkring oss och vi ska verkligen spara på naturresurserna. Ja. Du, apropå att ta vara på... Ja, precis. Jag tänkte, ska jag aldrig få min tårta? Jag flyttar ner det på mitt lilla bord. Jag har fått ett litet bord här nu. Ja, det är jättebra. Här kommer en utlåtning. Varsågod. Nederländerna står för mycket. Väderkvarnar, kanaler, goda ostar och Johan Cruyff. Men framför allt har tulpanerna blivit ett starkt signum. En weekendresa till Amsterdam blir en blomsterfest utöver det vanliga, och nu låter vi ut en sådan till er som har följande serie och lottnummer: 1357, 19602, 1358, 43405. Ja, jag vet det. Och tårtan är numera attackerad. Hallå, hörde jag någonting? Ja, där hörde jag någonting. Jag visste oss emellan att det skulle ringa. Ja, så är det. Vem är det nu? Kristoffer heter jag. Hej Kristoffer, var finns du? Tjena Ingvar. Tjena gubben. Jag finns i Mölndal faktiskt. Ja, du är inte långt borta. Nej. I Mölndal, i metropolen Mölndal. Ja, men du vet. Ja, jag vet. Jag har mina rötter i Mölnlycke, det är inte långt därifrån. Du, nej, nu ska du få välja här. Och så hoppas jag att du går vägen. Vad säger vi? Vi tar Peter Forsberg, nummer 21. Nummer 21, Peter Forsberg. Och det blir applåder för det. Ut den här grejen. Och därefter? Ja, jag hör att ni kommunicerar i Mölndal. Vem är det? Det är flickvännen här. Ja. Härligt. Det... Hon vill ha nummer 4, så vi kör på det. Hon vill ha nummer 4. Och du gör som hon säger. Ja, visst. Ja, visst. Så där då. Nu kommer vi till det svåra. Nu ska jag fixa så att de här blir uppställda på ett adekvat sätt. Utan att det... Och nu går det ju som en dans. Vad är det som har hänt? Oj! Där höll jag på. Nu visar jag grejerna här också. Du, ska vi öppna den första? Då gör vi det nu, Kristoffer. Ja, öppna du. Nummer 21, Peter Forsberg. 100 000 spänn. Oj, och ja, oj, oj, oj. Och det är ju garanterat. Nu tar vi flickvännens nummer 4 och så hoppas vi på ett inlås. Ja. Du... Det gör ingenting. 100 000 kronor. Grattis, Mölndal! Tack så hjärtligt. Ha det gött. Jag har det gott själv. Vem är det nu vi har med oss? Hallå. Hallå. Vem är du? Jesper heter jag. Hej Jesper. Var finns du i landet? Jag finns i Grevje. I Grevje? Det är ju en härlig idé. Det är ju inte långt ifrån Kvinnabösk och alltihopa. Nej, vi är nära. Du, jag vet ju att det är en speciell dag för dig idag. Ja. Vad är det för dag för dig idag? Det är födelsedagen. Hur gammal är du? Jag fyller 21 idag. 21 år! Jajamän. Nu ska vi se till att det här blir innehållsrikt. Ja, det får vi hoppas. Vad vill du ha till att börja med? Nummer 11 till Grevje. Ja. Ja då. Det är många moment i det här. Jag tar ut den. Nummer 11. Andäktigt och väntar på nästa. Sen kör jag 22. 22. Ligger där inne i hörnan. Där tar vi
den 22:an. Nu hoppas vi verkligen att det här ger stor utdelning på 21-årsdagen. Det får vi hoppas. Ja, nu ska du se. Nu är vi i det här momentet igen. Så där. Den första går alltid förhållandevis bra. 22:an, som man inte visar vad det är för någonting i Luleå. Tänk när vi kommer på en bra grej på det här. Så, du, nu ska vi se här, Jesper, vad vi har till att börja med. Ja. På 21-årsdagen får vi inredning 40 000 kronor. Men nu är det ju ett hänglås, så nu måste vi ha en nyckel. Yes. Yes. Men nu får du välja, ser du. Vill du ha 25 000 kronor eller vill du ha inredning för 40 000? Jag kör på inredningen. Gör du det? Det var... Det var en art som vill ha evigt på. Du, vill du ha, i och med att du fyller år, tycker du om räker? Ja, räker gott. Ja, du gillar det. Hur många kilo vill du ha? Ta två. Nej, men två, du är så gullig. Kan vi inte säga att du får inte en hel döse, för det är för många. Men säg att du får 4 kilo då. Det var perfekt. Det var bra, och grattis. Tack så jättemycket. Ja, det är gott nu. Grevje var gott. Nu är det en utlottning. Varsågoda, uppmärksamma. Saker och ting som underlättar det smått besvärliga köksarbetet är ju aldrig fel. Nu har du chansen att äntligen få den hjälpen i form av olika köksattiraljer. Värdet på vinsten är hela 20 000 kronor och går till er som har följande serie- och lottnummer. 1351, 20 560, 1357, 51 614. Jo men, där har vi det, och glöm nu för allt i världen och inte av, glöm inte jackpot-hjulet. 267 000 kronor ligger det på i det här läget. 099 315 80. Och nu kommer det som jag antar att ni alla har väntat på. Jag har gjort det i alla fall. Hasse Andersson, Kvinna Böskeband med Guld och gröna skogar. Ja, det var dans och håll igång och på lugen natten lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Hey! Det är en stilla kväll, men jag får ingen ro. Solen dröjer kvar vid havets rand. Jag börjar tänka på en gång för länge sen, en annan kväll i Pilevallars land. Och spelmännen spelade som eld och lös. Fåglarna på Sjöbo var vilda och de svingade varsin tös. Ja, det var dans och håll igång upp på logen natten lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Jag var ung och du var grann, som vi älskade varann. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Hey! Under reken där vi år frågade du mig om jag var din i alla våra dagar. När solen sänkte sig och fiolen stämde upp, jag lovade dig att alltid stanna kvar. Ja, det var dans och håll igång upp på logen natten lång. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Jag var ung och du var grann, som vi älskade varann. Och jag lovade dig guld och gröna skogar.
För jag var ung och du var grann, som vi älskade varann. Det var sommar, det var guld och gröna skogar. Så ge mig sommar, ge mig guld och gröna skogar. Tack för hjälpen. Ja. Folk dansar överallt här i dekoren här uppe. Det är fantastiskt. Och tack så mycket till orkestern också. Tack så mycket. Nu är det dags för finalspelet. Det här är det. Och redan beredd här nere vid finalbordet står Linda från Vallentuna, som ni har sett i bild tidigare. Men välkommen. Tack så mycket. Vad gör du i det civila? Jag jobbar som frisör. Oj, då har vi aldrig träffats. Nej. Men du är så vacker så. Ja, tack för dem. Du, härligt. Hur kom du in på den banan då? Min moster är frisör. Jaha. Eller har varit. Ja. Så jag har väl velat bli det ända sedan jag var liksom så. Så att det var rätt klart vad jag ville bli. Du, nu kan det bli maximalt 2 miljoner kronor. Ja. Du är garanterad 100 000 kronor. Du får göra en felsägning. Det handlar om högre eller lägre. Och var börjar vi någonstans? Där gör vi. Det var försiktigt gjort. Ja. Men det är ingen fara med det här första kortet. Nej. Lågt och bra. Från Vallentuna, och Roger sitter med din äkta man i, här uppe i baren. Varsågod, ett nytt kort. Där tar vi, så lägger vi det där och så säger vi 11 är högre och 1 är lägre. Då tar vi högre. Mm. För 200 000 kronor. Det där du. Ja, det är jättefint. Ett till då. Ja. Då tar vi lite. Och ännu mer sen. Så där. Förutsättningarna för dig är 10 högre och 1 lägre. Då tar vi högre. Högre. Det här är ju osannolikt. Det är helt, det är makalöst. Och i det här läget har du 300 000. Ja. Och tar vi, för det är väl så, eller vi, du får ta ett till. Jag kanske ska fortsätta med varannan då. Ja. Ska jag bara vända sen på klöver 6. Ja, gör det. Här är 9 högre och 1 lägre. Högre. Nej. Det var, men det är ju samtidigt ett bra kort. Ja, det är det. Det är det. Absolut. Och du har 300 000. Det var ju en felsägning, men... Yes. Kom igen. Där. Här är ju 9 högre och inget är lägre. Högre. Högre, ja. Ja. För 400 000 kronor. En 10. Vad säger du, Roger? Vi kan ta fram ett kort, eller du kan ta fram ett kort. Förutsättningarna ska du veta. 4 är högre och 4 är lägre. Du har 400 000. Ja, och vi stannar där. Säger han det? Ja. Du, grattis. Tack så jättemycket. Här! Guld i skyn och Christian kommer in med... Tack så jättemycket, tack. 400 000 riksdaler skriver vi där. Tack så jättemycket. Ursäkta det. Blir det champagne och Roger och checken. Den kan det, han den kan, jaha. Eller, men du behåller det sen. Ja. Du, gratulerar. Tack så jättemycket. Och vi kan säga det att vi ska ju fortsätta naturligtvis. Vem ska få komma hit framöver? Titta här. Varje vecka spelar vi finalspelet här i Bingolotto. Spelet som kan ge hela 2 miljoner kronor till en lycklig vinnare. Ikväll är det hela 3 vinstchanser dessutom. Titta på framsidan av lotten. Du som får komma hit ska ha följande serie och lottnummer.
1357, 36466, 1351, 59317, 1352, 23059. Fick jag grejer i håret? Ja, det ser ut som en så liten Lucia-tärna nästan. Jag gjorde det, ja. Lite glitter. Ja. Men du vet att... Men det var ju härligt. Det var ju jättekul. Ja. Ja. Grattis. Det är inte roligt. Grattis. Det är fantastiskt roligt. När, och det kanske förstörde min frisyr. Nej. Du är jättefin nu. Ja. Du, vilket genombrott det blev med änglahund till att börja med. Sen har du blivit flera. Mm. Då var du bara 34 år gammal. Hur länge har du hållit på att spela innan dess? Jag har ju hållit på att spela hela livet. Jag startade som rockkung i Östra Ljungby. Jag var 12 år och hette Rockulle då. Och sen hade jag mitt första band, var jag 14 år. Och då hette vi Hull Terry and the Strangers. Och sen har det bara vevat på under åren. Och det är fantastiskt kul. Ja, det var ju ett fantastiskt namn också på det där bandet. Ja. Och någonstans mitt i karriären så träffades ni. Mm. Berätta. Ja, man har ju träffat alla artister genom åren när man har turnerat, men jag hade just aldrig träffat Hasse. Men så kom vi på en sån här fältartistövning tillsammans uppe i, långt upp igenom, Gällivare tror jag det var. Eller var, Gällivare och Malmö. Det var snö och kallt i alla fall. Och sen så, då lärde vi känna varandra och sen började han spela in sin nya platta på studion där jag dubbar film i Karlskoga. Ja. Och så blev det väldigt mycket fika då. Ja, precis. Och sen bjöd hon hem på fika också. Ja. Alltid, det är ju inte konstigt att man gillar fika egentligen. Va? Och då sa hon, oh boy. Ja visst, oh boy, sa jag då. Ja, var det är ju härligt. Och då följde en förlovning som en konsekvens av det här. Ja, men det är otroligt. Giftermålet, vad inträffade det någonstans? Det var i Torekov. Torekov. Härligt. Och då var, alltså det var roligt för vi hade gjort en tv-serie då, så hade vi spelat in en sån där signaturlåt. Så skulle vi släppa en singel på den signaturlåten. Så vi bjöd ju ner Svante Thuresson, allihopa var med då. Va? Och de kom ju ner till Hasses lada och sen, så bjöd vi ut dem på glögg till Torekov, till hotellet där. Och sen gick de i samlad kortege, hela gänget, till kyrkan. Och då kommer Monica och in där, sticker vi hem och byter om, så kommer vi med hunden upp för gången där, vet. Och då stod Svante i gympadojor och alltså det var ju fantastiskt, hela gäng. Ingen hade en aning om det. Då hade vi en bröllopsfest och halva natten där, så det var jätteroligt. Ja, nej, men det var otroligt roligt. Vet ni, vi har ju en sak gemensamt. Du undrar, du tittar med ögonen och tänkt vad är alls bra i detta. Vi är alla ambassadörer för en Filipstad. För en fantastisk stad. Ja. Filipstad. Filipstad. I Värmland alltså. Ja. Med Ferlin och John Eriksson och allting och Långbarn. Mm. Vet ni vad sjön heter där? På 10 poäng. Ja, det är inte lätt. Alltså, det är en inte av sjöarna där runt omkring heter Daglö. Bra! Ja. Rätt! Ja, men man borde kunna när man är från Värmland. Ja, men så är du. Alltså, ja, för fan. Det är väldigt vackert. Och du är intresserad av trädgård? Ja, det är jag. Ja. Jätte. Och har dessutom, vilket jag tycker är ovanligt, en bollbana i trädgård. Ja, oh, ja. Mm. Det är ju lite kul. Alltså. Man kan samla bekanta. Alltså, en gång om året så kommer mina gamla lärarkollegor, särskollärarkollegor hem och så har vi... mästerskap i bull där på min lilla bana. Det är jätteroligt. Och då kan man vinna grejer, men man kan vinna också naturligtvis på jackpothjulet. Då får ni ta och ringa 099 315 80. Vi är tillbaka om en liten stund med ytterligare snack, så ska vi spela treans bingo nyheter. Lotto presenteras av 30.se, vitvaror på nätet, och cdon.com, ett varuhus på nätet.
Tack, tack så mycket, vårt husband, eminent band. Mycket välkomna tillbaka. Och här sitter vi, som vi har gjort tidigare, Monica och Hasse och undertecknad. Och jag vill ta och påminna om att de som har ringt in idag och kommit till Superbankvalvet och som får den här boken om Hasse Kvinnaböske, jag har skrivit mina sånger. Så, härligt. Lite biografiböcker. Ja, underbart. Jackpot-hjulet, det återstår bara en minut att ringa. Alla med lott får lov att ringa. Telefonnumret är 099 315 80. Och när vi ändå håller på och är så väldigt generösa, så tycker jag att killen som fyller 21 år från Grevje, som heter Jesper Stefansson, han tog ju 40 000 kronor i heminredning. Och så fick han 4 kilo räkor av mig. Det var i nättaste laget, tycker jag. Jesper, du får lika många kilo som du fyller år. Du får 21 kilo. 17 kilo ytterligare kommer till killen i Grevje. Det är bra. Glöm inte det. Ni kan få den här boken också. För nu är det dags för treans bingo. Varsågoda. Oj, oj, oj. Treans bingo består nu av 2 spelbrickor som vi spelar på samtidigt. När ett nummer ropas ut duttar vi alltså både på den vänstra brickan och den högra. Till vänster hittar vi till exempel heminredning för 15 000 och en weekend i Berlin för 2 personer. Det kan också bli en valfri resa värd 25 000 kronor. På höger sida hittar vi kontanter i belopp från 100 upp till hela 75 000 kronor. Lycka till! Lycka till, ja! Här kommer tredje bingon för i afton och vi inleder med följande. Olof 62, 62. Niklas 32, 32. Gustav 50, 5, 0. Gustav 55, 5, 5. Bertil 15, 1, 5. Niklas 40. Vallentuna-paret 4-0. Alingsås hockey. Bertil 5, enkel 5. Och där har vi ju killen som brukar hjälpa mig med spelen, Björn Åke. Gustav 46, 4-6. Niklas 42, 4-2. Ingvar 21, 2-1. Superbankvalvet ser ni i bild. Bertil 4, enkel 4. 099, 432, 32. Niklas 33, 3-3. Bertil 9, enkel 9. Ingvar 24, 2-4. Olof 64, 6-4. 099,
432 32 i numret vid bingo. Olof, 71, 7a, 1a. Olof, 74, 7a, 4a. Bertil 10, 1, 0. Gustav 52, 5, 2. Ingvar 22, 2, 2. Gustav 57, 5a, 7a. 099, 432, 32. Bertil 14, 1a, 4. Ingvar 26, 2a, 6a. 099 432 32. Nej. Och där är det bingo. Nu vet ni vilket nummer ni ska ringa. Bankvalvet är det alltså som står på spel. Och på nytt applåder till vårt härliga husband. Kvinnaböskeband. Och ni som inte har fått bingo under den här kvällen, nu kommer en chans. Ni kan också få spela på bankvalvet. Då ringer ni 099 315 45. Alltså alla er som inte fått bingo. Hur gick det då för bingolottohästen? Ja, det är många som ställer sig den frågan. Här har ni svaret. Men just nu är en enda stor uppvisning av nummer 7, Nuncio. Första starten sedan november månad. Det handlar om årsdebut och titta och njut. Han bryter ut ett spår men tittar ju övrigt på stilen. Vilken utstrålning, vilken karisma. Nuncio som utklassar konkurrenterna. Åh, vilken underbar årsdebut. Vilken underbar årsdebut. 125 000 kronor till vinnaren handlar det alltså om. Nuncio. Vem är det? Vem har jag med? Hanna. Vad sa du? Hanna. Hanna! Var är, ringer du från, Hanna? Trelleborg. Trelleborg, vilken god dialekt det är. Ja. Är det där nere ni har palmer på nere vid vattnet? Ja, det har vi. Ja, det har ni. Du, nu hoppas jag. 291 000, tre stycken sådana fält och sen är det 50 000 i övrigt. Är du beredd nu? Ja, det är jag. Det är jag med. Vilken snits det var i det. Till applåder den så vi ser vad den landar på. När kommer hela vägen fram. Ja. 50 000. Tackar. Ja, det får man vara nöjd med en vanlig söndag. Det får man verkligen vara. Ja, det får man verkligen vara. Sköt om dig. Kommer ner och titta till palmerna någon gång. Ja, ni som inte har fått bingo under kvällen, jag sa ju det redan tidigare, möjlighet att ringa på bankvalvet, telefonnumret 099 315 45. Varsågoda och ring, så är vi strax tillbaka. Tack så mycket, bandet, Kvinnaböske band. Nu är det så här att vi är inne i den sista avdelningen. Det är bara en minut kvar att ringa på bankvalvet. Då kan ni vinna mycket. Och ni får definitivt den här boken. Jag har skrivit mina sånger. Och en minut kvar, det är ni som inte fått bingo ikväll. Ring 099 315 45. Och som sagt, nu är det under minuten kvar. Svingelskogen.
Ja. Berätta om det, Monica. Ja, det föddes i mitten på 80-talet. Och imorgon så börjar vi faktiskt repetera en ny föreställning i Örebro tillsammans med Peter Flack och hans revygäng, Marie Kühler och gänget där uppe. Ett hemligt uppdrag i Svingelskogen. Det är ju fantastiskt roligt. Det har ju blivit en institution. Och tack så mycket. Ja. Det är så här. Hasse, har du gjort något rockbus någon gång? Ja, det har jag. Bland annat i Svingelskogen. Vad gjorde du där då? Nej, jag var ju en isbjörn va, som gillar rock'n'roll. Va. Så jag och busar, jag gillar att busa. Så där, så att... Men du, jag vet ju att du har... Kolla, där är jag ju. Jag vet att du har slängt ner en... Var det en trädgårdssoffa i poolen? Har det nått dig? Ja, nej, alltså det var ju... Som... Rockstjärna. Ja, det var ju alla skulle ju röja på hotellrum och sånt. Var en gång var vi på turné med Kvinnaböske, så satt vi utomhus och slängde en sån här träsoffa i swimmingpoolen. Och den låg där och flöt, det var ingen som brydde sig om det, så jag var tvungen att fiska upp den igen. Nu ska ni se här. Här ska ni se. Så blev han skandalhasse. Här är löpsedeln till dig. Och där ligger soffan. Där ligger den. Oj, oj, oj. Alltså, det blev ju kallat för budgetröja. Ja, det var väl Uggla som sa det. Magnus Uggla tyckte det var ett budgetröja. Vem är det som vill påkalla uppmärksamheten nu? Hallå, hallå. Ja, hallå, ja. Hej! Vem är det? Hej på dig. Jag heter Alice Ellingsson. Ja, och ringer från? Krylbo. Oj, Krylbo, det är ju en känd knutpunkt i tillvaron. Du, ja. Nu ska vi se till att du vinner väldigt mycket. Och då får du bara säga, vilka luckor vill du ha? Ja, 10. 10? Kanonbra, tar jag den. Ja. Och sen? 41. Så du 4-1? Ja. Längst bort där i hörnan. Där tar vi fram detta. Oj. Nu bryr jag mig inte om den här skåran längre, för jag klarar inte av den ändå. Nej. Och där funkar det. Ja. Då ska vi titta vad det första är, nummer 10. Ja. Mat 15 000. Oj. Aha. Men det andra då? Ja. Det ska vi titta på nu när jag har öppnat detta. Där har vi. Men då gäller det ju nyckel och penglås. Det går bra ihop. 50 000 riksdaler och 15 000 kronor mat. Oj. Det var ju bra. Ja, det var bra. Till Krylbo. Jajamän. Kram på dig. Ja, kram på dig. Ja. Får jag de räcker då? Ja, det är klart. Hur gammal är du? Nej, men jag skojar med dig. Men du får 2 kilo. Okej, det är bra. Hej då. Ja, tack. Alla vill ha räcker. Vem är det nu då? Hallå? Hej. Hej. Vem är detta? Det här är Katarina i Kramfors. I Kramfors. Vad underbart. Ja. Välkommen till oss. Tack så mycket. Nu är jag ju inne i det allra heligaste i valvet igen. Ja. Och vilka luckor vill du ha? Då tar vi 24. Nummer 24. Väldigt nära och bra för min del. Där har vi den. Så där. Och sen vill du ha vad? Då tar vi nummer 30. Nummer 30. Vi är i närheten av mig hela tiden. Jajamän. Så, tack för det. Så. Det var så lite. Ja, det var så lite. Nu börjar jag med att öppna nummer 24. Ja. Och då... Vad kinkigt det är. Så, nu är det fina grejer på gång. 500 000 kronor! Oj! Ja, det kan man verkligen säga. Och du vet, där är ett hänglås där. Ska vi se om det är en nyckel här. Nej, det var ett hänglås där också. Men det innebär 500 000 kronor till Kramfors. Wow, wow, wow.
Kommer bra. Tack så här. Med udda slutsiffra på lotten. Ikväll handlar det om Hurtigruten. Ring 099 315 70 om du vill uppleva makalösa scenerier i världens vackraste fjordlandskap. Här har du chansen att vinna en bekväm kryssning med helpension för två personer värd hela 35 000 kronor. 099 315 70 är numret till denna drömkryssning. Lycka till! Hurtigruten alltså, det är en resa det är tillvaron. Det ska ni verkligen tänka på. Jo, nu är det kvällens sista telefonör. Vem är det som ringer då? Hej, mitt namn är Erika. Erika, var finns du Erika? I Svedala. Det kan inte bli svenskare än så. Nej. I Svedala, jag hör Monica och Hasse redan prata om det där. Ja. Vad gör du till vardags? Ja, jag jobbar. Ja, det har vi haft en tidigare som också har jobbat här idag. Ja. Du, i vad sa du? Jag jobbar inom medicinsk teknisk bransch. Nu önskar jag att du får ett tillskott här. Vad vill du ha för nummer på luckorna? Ett. Den tar vi där. Ett nummer ett, ja. Tar vi den där omedelbart. Vad sa du efter det? Ja, ska vi ta då? Vem har du med dig, Erika? Min sambo, Mats. Det är gott. Vad säger Mats? Vad säger Mats? Ska se, vad ska vi ta? Tre. Nummer tre. Ni ligger ganska nära varandra här, märker jag. Jag tar bort den där trean med en gång. Då ska vi se. Nu hoppas jag verkligen att det här ger fin utdelning till Svedala. Så där har vi det första. Ska vi se, ska jag öppna den så där. Volkswagen Golf, vinstvärde 211 500 kronor. Oj. Ja, oj, det kan man verkligen säga. Du, nu hoppas jag också att det här är en nyckel på denna. Mats hoppas väl det också. Jajamensan. Och nu lyckades jag klämma ner dem i skåran. Oj, det kan jag. Du, en Volkswagen och mat för 15 000 kronor. Oj, tack så mycket. Du, tack så mycket själv. Vad roligt. Ja, det var skoj. Ja. Okay. Jättekul. Ja, det är riktigt roligt. Och från Svedala också, av alla ställen i världen. Yeah. Du, Svingelskogen, det måste ju vara något alldeles fantastiskt att få jobba med. Ja, det är det. Och den här gången är extra fantastiskt, för det är en sparbanksstiftelse som bjuder alla sexåringar i deras upptagningsområde på Svingelskogen. Det är väl använda pengar, tycker jag. Jag vet du berättade för mig i pausen att det var någon som, Hasse är ju med utklädd till isbjörn, men det var någon som trodde ett barn som... Ja, alltså vi spelade hemma i Hasses lada en gång, och då var det en liten tjej som bodde i Torekov. Hon kunde vara en 5-6 år. Hon hade varit och tittat på oss, och Hasse var ju isbjörn och stor idol. Och så kom hon hem till farmor och så sa hon: titta farmor, du förstår, nu har jag varit och sett på Svingelskogen, och vet du en grej farmor, att där hade de en isbjörn som de hade klätt ut till Hasse Andersson. Det är riktigt bra. Det är fint. Ja. Nej, men fortsätt med allt vad ni gör, för ni är glädjespridare i vår tillvaro och i vår vardag. Så att det har varit fantastiskt att ha er här. Tack så mycket. Och det är alltså Monica Forsberg och Hasse Andersson från Fina Böske. Och vi går ju naturligtvis vidare med det här programmet. Och bandet också. En stor applåd till er. Fina Böske band. Nästa vecka, då har vi Electric Banana Band här. Oj. Ja.
Det blir kul. Det blir roligt, men det är svårt att toppa det här. Ja, och vi har ingen mindre gäst än den frispråkige och rättframme Kjell Bergqvist. Mm. Han kommer hit och spelar bingo. Mm. Var med oss då, för att nu gör vi så här att vi med glädje och innehåll tackar för oss denna söndag. Allsvenskan är igång. Våren är här. Tack för ikväll. Hej då. Presenterades av Volkswagen personbilar, fritidsresor, Sensimar Resorts, hotell för vuxna, 30.se, vitvaror på nätet, och cdon.com, ett varuhus på nätet.